Sådär, då måste vi titta på vad x är och då måste jag snygga till täljaren och nämna det först med hjälp av den här första potenslagen. Så jag får här 7 upphöjt till 4 plus 3 plus x delat med 7 upphöjt till den plus den 2 adderat med 7 lika med 7 upphöjt till minus 1 och så snyggar vi till de här exponenterna. Så då får jag 7 upphöjt till 4 plus 3 som är 7 plus x här. Och här nere så får jag 7, 2 plus 7 som är 9. Och det här är lika med 7 upphöjt till minus 1. Sen använder jag mig av den här potenslagen för vänstersidan. Så jag får 7 upphöjt till 7 adderat med x. Minus 9 här då. Lika med 7 upphöjt till minus 1. Och så tittar jag 7 minus 9. Det blir minus 2. Så jag får 7 upphöjt till minus 2. Plus x är lika med 7 upphöjt till minus 1. Och där är det så att eftersom baserna är lika stora så måste exponenterna vara lika stora för att likheten här ska gälla. Så minus 2 adderat med x ska vara lika med minus 1. Den exponenten är lika med den exponenten. Sedan så adderar jag 2 på båda sidor och då kommer jag att få att x är lika med minus 1 plus 2 som är 1. Så x här är 1.